Många är oroliga för maten idag och vi vet att det finns många missförstånd kring mat. Plastkulor i lättmargarin, är det någonting som du har hört talas om? Nej, det har jag inte hört. Det låter lite konstigt. Ja, det har jag. Och det känns inte bra. Jag köper alltid äkta smör för att slippa det. Absolut! När Lätt och lagom kom i slutet på 60-talet visste alla att det var plastkulor i lättmargarinet. Verkligen. Och det undviker vi. Jag har hört talas om, men jag tror inte att det finns några plastkulor i lättmargarinet. Ja, jag har hört talas om det, men det är väl en myt, va? Ja, frågan är, vad tror du? Är det sant eller falskt? Jag tror inte att det är sant på riktigt. Jag tror att det är en bluff. Tror du att det kan vara sant? Det är det säkert. Det låter så konstigt att det är säkert sant. Jag tror att det är sant. Alltså jag har ärligt talat inte en aning, men jag tror verkligen inte att det är sant. Jag tror att det är falskt. Industriella transfetter, är det någonting som du har hört talas om? Ja, transfetter har jag i alla fall hört. Inte industriella, men absolut. Absolut, det också. Ja, absolut. Ja, men jag vet ärligt talat inte vad det är. Jag har också hört talas om det och vet inte heller vad det är. Tror ni att det finns mycket av den varan i våra livsmedel idag? Ja, jag tror att det finns mycket av den varan i våra livsmedel, ja. Ja, jag tror också att det finns mycket transfetter. Ja, det finns säkert en hel del. Även om jag tror att det blivit bättre. Jag har sett en del livsmedel där det står att utan transfetter som har kommit till på sistone efter liksom debatten. Det gör du nog säkert det också. I och med, ja, man hör mycket om transfetter i alla fall, så att det tror jag. Ja, allt mindre som jag tolkat som, men det finns väl en hel del, tror jag. När det gäller plastkulor i margarin så har det aldrig varit sant. Det är en riktig myt. Och när det gäller industriella transfetter så är det så att nu för tiden så finns det inte särskilt mycket av den varan längre i våra livsmedel. Läs gärna mer om de här myterna i våran rapport. Och där hittar du också 23 myter till.